Då ska vi se, hörni. Er uppgift idag då blir ju alltså att skriva egna dikter. En del av er har kanske redan börjat med detta, men för er andra så blir det start nu. Och det är tre stycken olika varianter på dikter ni ska prova på att skriva. Det finns ju såklart hur många varianter som helst och man kan ju köra helt fritt och skriva dikter. Men de tre varianterna ni ska få prova idag blir ändå lite uppstyrda. Ni kan få välja vilken av de här tre ni vill börja med att skriva. Men jag tänker ta dem i svårighetsordning, så att den första är nog det som är lättast att skriva. Andra är lite svårare och den sista är svårast. Skulle ni inte hinna med alla tre så gör det ingenting, men ni ska absolut försöka att hinna göra två stycken. Okej, och det kan vara lite klurigt, framförallt kanske med fantasin, men jag ska komma till det snart. Första varianten är något som vi kallar för ordklassdikt och en ordklass. Om ni inte kommer ihåg det, är ju alltså substantiv, adjektiv, verb, adverb, pronomen, interjektioner, prepositioner och så vidare. Alltså ord som man delar in i olika ordklasser efter funktion. Och substantiv tror jag ni vet vad det är. Det är ju alltså ord som är saker eller ting eller personer eller djur eller sånt, va? Saker man kan sätta en eller ett framför. Adjektiv ska också finnas med här, och då ska man alltså, det är alltså saker som, eller ord som beskriver saker som hur någonting ser ut eller är eller så, va? Och verb är ju saker som man gör, så det är de tre ordklasserna ni behöver ha koll på. Och en ordklassdikt följer alltid samma mall, och det är fem rader och som ser ut på sitt speciellt sätt, och som ni ser så är det ju alltså fem stycken rader med där det ska vara speciell, varje rad ska se ut på ett speciellt sätt. Och första raden, där ska vi ha ett substantiv, som i exemplet då är det tigen. Och rad två, då ska det vara två adjektiv som beskriver tigen i det här fallet då. Så vild och vacker. Och sen tredje raden, då ska det vara tre verb som beskriver någonting som den här gör. Smyger, ryter och skrämmer. Och sen fyran, en mening på fyra ord som uttrycker en känsla kring den här saken som ni har valt. Och femman, då avslutar man på samma sätt som man började. Så om vi tar exemplet så ser det ut, så låter det ju så här. Tigern, vild, vacker, smyger, ryter, skrämmer. Ser ändå mjuk ut. Tigern. Så att ni ska alltså välja en sak eller ett substantiv helt enkelt att skriva en dikt om. Och tips är att väl ta någonting ni tycker väldigt mycket om eller någonting ni tycker väldigt illa om. Det brukar vara lättast. Annars ta någonting som finns runt er, typ som väderlek eller en årstid eller någonting, exempelvis våren. Så börja med att ta den här saken då och skriv. Och sen så då, följer ni upp det med två adjektiv som beskriver den. Tre verb som uttrycker vad den skulle kunna tänkas göra. Fyran, en mening, och sen avslutar ni med som ni började. Så, och tips på ämnen är ju saker som ni gillar eller saker som ni tycker väldigt illa om. För det brukar kunna bli enkelt och det går att göra ganska bra och roligt, tror jag. Så ni får känna någonting som ser ut ungefär så här. Som exemplet med tigen. Okej, det är den ena varianten. Den andra varianten är, som ni kan välja, är, heter haiku. Och det är en japansk diktform som bygger på antalet stavelser. Och stavelser är något som alla som skriver poesi, men framförallt de som skriver musik och texter till musik, måste anpassa efter. För det handlar om hur någonting passar in lite grann. Och en stavelse skulle man kunna tänka som det som klappar i ett ord. Hur många klappar man får plats på. Som någon slags taktslag. Så om jag tar mitt namn så finns det tre stavelser i det. För det är Mikael. Testa så och kolla med ert namn. Hur många stavelser ni har. Så mitt är det alltså Mikael. Tre stavelser. Och en haiku innehåller då tre versrader. Där den första alltid har fem. Den andra alltid har sju. Och den sista alltid har fem. Man kan skriva en lång haiku. Som är sammanhängande med liksom många sådana här uppställningar. Typ 10 stycken sådana här i följd, eller så kan man skriva bara en. Och det behöver inte rimma, men det kan rimma. Som exemplet här då så är det: vintern är så lång, alltid slask vid gatans gång, våren är så sen,
då märker ni att vintern är så lång, 5 stavelser, alltid slask vid gatans gång, 7 stavelser, och våren är så sen, 5 stavelser. Så, att, så här ska ni alltså sätta er samman en haiku om ni ska göra en sådan. 5 stavelser på den första raden, 7 på den andra och 5 på den sista. Det tror det är lite svårare än en ordklassdikt, just med tanke på det med stavelser, att man hittar saker som passar. Men den är ändå rätt okej lätt skulle jag säga. Sista varianten är ganska svår, men är också kanske den roligaste, jag vet inte. Det är en limerick, ska ni få prova att skriva om ni vill det. En limerick är en skämtsam diktform kan man säga. Ganska ofta så är det lite skämtande. Den är döpt efter staden Limerick som ligger i Irland som ni ser ner till höger. Den handlar ofta om personer som har otur av något slag. Vilket gör man kan skriva ganska roligt om det här. Jag ber er snälla gör det inte om era kompisar. Men vill ni göra om någon kändis eller någon släkting eller någonting så är väl det är helt okej. Okay. De kan och får gärna vara lite snuskiga, inte för snuskiga, men de får gärna vara lite snuskiga. Och ofta så är det så att första raden innehåller en geografisk plats. Så jag tänkte att du ska titta på två exempel. Den översta till vänster. En dansk yngling från Mön gick till doktorn och bytte sitt kön. När detta var gjort, han ångrar sig fort, för nu har han mindre i lön. Det är alltså 5 rader, och då är det alltid så att de första två de rimmar. De två där följande 3 och 4 rimmar alltid, och den femte rimmar med de två första. Så ser det liksom alltid ut. Samma sak i det andra exemplet. En värmländsk nazist vid namn Dagfors röt i tatueran ett hakkors. Men denne var döv, så över sin röv har Dag nu en karta av Hagfors. Som ni märker så går det ju inte så bra för varken den här värmländska nazisten eller ynglingen från Mön. Men så just det är typiska limerickar. Men då alltså man börjar med 5 rader och då ska 1:an, 2:an och 5:an rimma med varandra. Och de 3 och 4 ska rimma med varandra. Och gärna ska det finnas en geografisk plats då i den första raden. Gött hörni, så det, men den här är svår, men prova gärna för man kan få till det ganska roligt. Så. Men de här 3 varianterna är det ni ska kika på idag eller försöka skriva egna av. Jag vill helst att ni har skrivit 2 stycken. Så. Men ni får prova er fram och hoppas att det går bra. Som sagt, bra sätt att förhålla sig är att välja saker som man antingen gillar väldigt mycket eller tycker väldigt mycket, vill om. För då blir det oftast lättast. Lycka till!